48 i sjukamp beräknar man poäng för resultatet med hjälp av olika formler. Löpgrenar, alltså pratar man om hur fort man är. Kastgrenar pratar man om hur långt man är har kastat. Avo-sekvensanter och m-resultatet i sekunder respektive meter. Löpningen nu då, så har vi den här, skulle räkna, ja, att det blir tusen. Lika med a. har vi 0,11193 Multiplicera med b, så är det 254 sekunder kanske. Minus m. Nej, vilket är a, precis. Uppskick till c. 1,88. Om vi dividerar båda led med 0,11193 så har vi 1000 0,11193 är lika med. Skulle jag gjort först okay. jag kan räkna... Okej, kanske det är lättare att räkna poäng med ähm, variabler först. Lika med a multiplicerar med b minus m. Med stort m. Och på till c. Vi skulle ha m. Så dividerar vi båda led med a. Så har vi p dividerat med a är lika med b minus m. Den här blir 1 nu då. Varför lite den? Skjut till c. Om vi tar c-rutan ur till båda C. C-rutan ur, C där. Så de tar varandra. Så har vi B minus stort N man, C-rutan ur. B dividerat med A. Och sen eh, om vi tar minus B till båda led. Minus B. Och så. så har vi C-rutan ur. P dividerar med a minus B är lika med negativ n. Så om vi multiplicerar allting med, det, med negativ 1 så den här blir positiv, den här blir positiv. Okay. Så har vi m är lika med b istället, den här blir positiv. b blir positiv men den här blir negativ. c, nej c där, så P dividerar med a. Det var det nu ska jag räkna den genom att använda stället värde som vi fick. Så m är lika med b som är 254 minus c 1,88. Rutan ur... vad blir det? p, tusen. Dividerament A 0,1193 Ja, det är lättare att använda. Så vi kan vi bara, vi kan, ni kan se, ni kan titta på min skärm då. Så har ni där 254 minus. Så, där. så har vi 1,88. Ni kan göra på det här sättet och sen den shift och sen den som ni ser x där. Eh, parentes, 1000 dividerad med 0,1193. Nej, det var 31. Nu oh, har jag gjort fel där nu. Det var 31. Tre Så har vi 127,6. 127,6. Vad blir det? Eh, oh. Vad har de använt? Jag är inte så duktig. Sekunder ska det vara. Precis. Tiden, ja. Pratar man om där. Eh, jo, det finns ett annat sätt att ni kan göra. Jag ska ta fram skärmen igen. Så att ni blir inte förvirrade med den där. Den här. Så ja, man kan göra så här 254 minus så och sen parentes så. 1000 dividerat med 0,111. Vad blir det? 93. Sen trycker man upp hit till. Och sen 1 dividerar med 1,88 så får ni exakt samma resultat. Och, Och sen där finns en fråga. Varför används två olika formler? Jo då. Här pratar man det minsta. Alltså det måste vara snabbast i löpgrenen. Men i cas så det måste vara längst. Så so, vi kan inte använda likadan, Annars blir det fel.